Nu är ju Albin Ekdahl snart tillbaka spel, har jag förstått. Och det var ju hans position så att säga som du tog senast. Om du får välja här, var spelar du helst? På kanten eller på mittfältet så att säga? Det känns bra på båda, men just nu känns det bra centralt. Mm. För att? De gånger jag har spelat där så känns det riktigt bra och jag trivs bra i den positionen. Jag får mycket boll där och kan utöva mitt spel ännu mer. Menar du att du kommer bort på kanten ibland? Eller? Ja. Det är lite den känslan man fick mot Österrike. Exakt, man kommer bort ibland väldigt mycket offensivt när man spelar på ena kant. Oftast är det en av kanterna som fungerar bättre än den andra. Och mot Österrike så kom jag bort helt offensivt. Det blev bara defensivt. Men så är det ibland. Man får ta det här jobbet också ibland. Och som centralfältare så får man boll hela tiden oavsett vilken sida man spelar på som central mittfältare. Så det är därför det känns skönare där. Hur tror du Erik kommer välja nu då? Om Albin är tillbaka? Ingen aning. Ingen kommer aning. Du gå in och slå näven i bordet på hans skrivbord och säga jag ska ha den platsen? Nej. Vi får se vad han har att säga så får vi se. Hur kommer du att ladda om fysiskt nu när det är så tätt in på match? Lite Champions League-upplägg nästan. Ja, jag tror att man är van lite grann. En månad man har haft med så mycket matcher där också. Så man är ju van på det sättet. Nu blir det rehab idag, massage och ta det lugnt och återhämta kroppen så mycket som möjligt.